Hi everyone! Welcome to Songs Hit on Art, me Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Men du mamma, idag så sitter vi inte i soffan. Nej, vi skulle titta på resultatet idag. På golfströmmen och golfströmmen, ja. Så att vi har förflyttat oss. Ja, vi så står nu, på golvet. Vi står på golvet och nu ska vi titta lite närmare på mattan också och du får berätta lite. Och den är liksom lite mer rak här i början. Ja, den är inte lika. Det ska inte vara lika. Den strömmar lite extra ibland. Den har lite olika fart. Ja, vi får hoppas att den fortsätter ha sin fart nu då. Ja, vi är väldigt, det blir inte nådigt för oss om inte golfströmmen rinner sin väg, strömmar sin väg som den har gjort. Det ligger en mer matta här också som du får berätta om. Den andra? Ja, vad är det som ligger bredvid här? Om ja, den andra, den kallar jag för ränd och rosa. Det ränder och en rosa skapelse på mitten. Jag tyckte det är ränd och ruta, det blir ränd och rosa. Det är ju det man kan göra med en tuskavs trasmatta, att göra ränder. Jag, det är rakt över sig, för jag ser så dåligt så att det får bli det här med den variation jag kan göra. Men det ser ju inte ut som du ser så dåligt när du gör det här direkt. Nej, men jag vet inte, jag har ju väven i mig och sen så, om det kör ihop sig så har jag Annika och fråga om hon hjälper mig och om jag uppstår något fel som inte jag ser. Så att, men jag har ju otrolig glädje av den här vävningen, det är ju mitt innehåll nu. Den matta som du har här som är, du... Ja, den har jag gjort till rummet, till stora rummet. Jag la ut alla material, alla tyger på golvet och så knöt jag ihop rand för rand och så tog upp det och klippte och använde ränderna. Och det stämde sen när den väl, jag är glad för den här mattan på golvet. Och det svarta, det är liksom flygeln som kommer igen här. Och ljuset, det svarta och det är alltid roligt att ha det mörkaste och det ljusaste mot varandra någonstans. Då får det karaktär. Och bredvid här ligger det en, ligger lite trångt här nu, men här ligger det också en liten matta. Ja, det är egentligen en halv, det är en sol, men det räckte bara till ena halvan. Men den får vara som den är, för det kan ju vara en halvmåne också. Ja, man vet aldrig riktigt vad det blir, eller? Ja, det är klart att jag från början tänker ut och jag klipper ut ett mönster så att jag går efter den där runden. Så att jag får det jämnt. Men jag tycker det är spännande att man kan inte riktigt veta vad det ska bli om inte man har en bild för det först. Ja, den sitter i, den får jag i mitt huvud. Jo, men den är som att den, det låter som att den fyller upp hela din kropp liksom. Ja, men den, jag måste ju ha det väldigt, väldigt starkt för mig vad jag vill göra. Jo, men jag tänker att det är ju också konstens, vad ska jag säga, eller om man ska ha en idé, om man vill förändra någonting så måste man ha en bild av det först innan man kan skapa det nya och då är ju... Då ligger jag i min säng. Ja. Och innan jag går upp på morgonen. Det är liksom en härlig stund jag har när jag koncentrerar mig på. Och jag ser framför mig. Jag tänker ut vad är det jag vill göra. Och jag ser det framför mig. Och när jag väl har det klart för mig. Då kan jag lätt stiga upp och gå till verket. Mm. Så är det. Så vill man göra förändringar på något sätt? Eller man vill för liksom skapa någonting? Då är det bra att föreställa sig först. Ja, det måste man ju göra. Man måste ju se det här.
Ja, men det är inte alla som kan det. Nej, men jag kommer ihåg en gång så var det, jag vet att vi var på en båt och det var några, vi pratade just om det här, att kunna föreställa sig någonting innan. Och då var det någon i det sällskapet som sa att det kunde inte hon göra och jag förstår inte det. Jag förstår inte att inte det är möjligt. Nej, men du har ju övat dig på det. Ja, det har ju egentligen gjort hela mitt liv. Ja. Och tänka ut hur det ska vara. Men jag tänker också nu när vi lever i en tid med väldigt mörka historier runt om oss. Då är det viktigt, tror jag, att vi skapar nya berättelser. Nya historier. Som handlar om att vi kan vända på något av det mörka. Och göra det mer ljust. Ja. Precis som du har gjort med Golfströmmen här då. Att vi hittar en historia där den faktiskt forsar fram och hjälper oss istället för att förgöra oss. Och där behöver vi kanske skapa nya bilder. Både inom oss och tillsammans. Tror du inte det? Ja, det, i alla fall så håller det sinnet öppet. Mm. Jag tror att vi avslutar där nu, va? Ja. Vad roligt att få se på dina mattor. Det känns ju väldigt härligt att se resultat när man håller på med. Och stå på dem. Ja. Jag tittar vi ner på dem. Sen har jag så mycket barnbarn som plötsligt kommer hit och får varsin matta. Så får vi se vart det hamnar det här. Men då säger jag thank you for being with us and we hope you'll be back next week. So, bye. Bye.